Havsfiskar är flercelliga och är stamdjur. De förekommer i havet, i sötvatten och till exempel i fuktig mossa. Man kan även hitta den mellan sandkornen på havsränder, bland alger och i lera från djupare bottnar. Vissa plattmaskar kan bli mer än 10 meter långa. Det finns 100 000 existerande arter av dem. Det är tvåsidiga djur som saknar kroppshåll. Plattmaskar är hermafroditiska, alltså varje individ producerar både ägg och spermier. Plattmaskar är den enklaste djurgruppen med ett centralt nervsystem som förmedlar nervimpulser från olika delar på kroppen samt de enkla ögonen som bara kan skilja på ljus och mörker. Nervsystemet består av två längsgående nerver med förgreningar och en ansamling av ganglier i huvudänden, vilken fungerar som en enkel hjärna. Vissa sätten har förlorat sin syn då de lever parasitiskt. Plattmaskarna saknar inre organ för cirkulation och gas-, närings- och slagproduktsutbytet sker i interstitialvästen. Plattmaskarna har utvecklingen gått ett steg längre än hos nässeldjuren. Plattmaskarna har inte bara mun utan också nerver och sinnesorgan såsom lukt och syn koncentrerade till framändan. På så sätt kan de lättare känna av omgivningen och snabbt reagera på förändringar under sin rörelse framåt. Att på detta sätt ha utvecklat effektiva sinnen i främre delen av kroppen ökar deras utsikter för att överleva. När två plattmaskar parar sig så byter de spermier så att båda blir befruktade. Vissa plattmaskar deltar i en penisfäktning där två individer försöker tränga igenom den andra skinn med sin penis. Den som först lyckas befrukta den andra individen slipper gå och bära på de befruktade äggen. Plattmaskar befruktar vanligtvis inte sina egna ägg utan andras.